Good. Oh. Good. No, we're good. We're on. Hello, besties. What's that? You're a lovely person. You don't go this. Ja den. Jag såg det. Hej då. Oj, det där var. Det finns en kamera där. Kolla, det finns en kamera. Hur många får man ta? Jag tar en. Nej. Vadå nej? Jag tar två. Jag tar tre. Tack så mycket. Thank you. Jag filmar. Dumle. Tack så mycket. Gör så bra. Högre. Högre, högre. En till, en till. Jag tar ben. Vilken vill du ha då? Den. Åh, tack. Ja, det är någon som är och bjuder på godis. Jag vet inte vem det är som far omkring, men det är ju en rolig grej i alla fall. Ja, får man ta två tror du? Då får du säkert få tacka. Tack, tack. Nu är det nog... Du får nog ta en godis här. Vill du ta en godis? Ta en där då. Ska du ta en sån? Men, tack så mycket bilen! Oh, jag tar godis! Ja, det är någon som åker och bjuder på godis. Ja, men tack så mycket! Ja, jätteroligt! Vilken kul grej! Du har en dime. Ja, tror du det? Oj! Tror du får en godis? Du fick en nyckel. Ingen sån, det där är en nyckel. Så, säg tack då. Tack! Yay!
Ja. Tack så mycket. Dig och så tar jag en dum. Dig mot dig. Tack så mycket. Får vi ta en sån här? Kom och titta här. Kom. Får jag se? Va? Får jag se? Va? Vad säger man då? Tack så mycket! Nej, det är bra. Det har du fått tänka på magen, vet du. Tack så mycket. Vad ska du ha då? Nej, nej, nej. Tackar. Inte bara. Ja. Det var kul. Tack, tjuffa. En låg. Ja, men jag ska ha en där inne. Ska du fälla? Har jag en tonat? Jag har slutat. Tack, tack. Det var väldigt att han kommer med karameller. Nu får jag en dummare. Tack så mycket, tack så mycket. Gott. Tack. Tack du. Tack så mycket. Ska man betala då?